Vi som arbetar med textilservice har flera viktiga uppgifter. Vi ser till att bagaren, kirurgen och anläggaren känner sig trygga med sina arbetskläder. Trygga med hygien, komfort, synbarhet och flamskydd. Vi ser till att Sveriges hotellgäster får uppleva mjuka lakan och sköna fåtöljer. Att sjukvården fungerar med textilier i rätt tid och antal. Vi håller också smutsen på mattan. Med snygga, stilrena entrémattor sparar vi både golv och pengar. Det är våra kompetenta medarbetare, vårt innovativa arbetssätt och den tekniska utvecklingen som håller oss i framkant. Vi jobbar gärna för ett samhälle som återanvänder snarare än förbrukar. Slit och släng? Nej, inte för oss. En god textilvård förlänger livet på textilier. Dessutom är anläggningar optimerade för låg vatten- och energiförbrukning. Det är en bättre användning av resurser. Vi är en grön, cirkulär näring. För dig som beställer ska det vara enkelt att veta vem som arbetar kravställt med ekologisk, ekonomisk och social hållbarhet. Du behöver bara titta efter T-märket. Sveriges Tvätteriförbunds T-märke står för kvalitet. Det innebär att vi uppfyller högt ställda krav på yrkesmässig kunskap, god företagsamhet och effektivt resursutnyttjande. Tvätteriförbundet jobbar också aktivt för en sund konkurrens mellan företag och tro på ett hållbart, inkluderande samhälle. Men det slutar inte där. Vi vill hela tiden utvecklas och därför finns auktorisationskontrollen. Som oberoende part genomför ÅF regelbundna kontroller som säkrar att vi som bär T-märket klarar kraven. Allt för att du som beställare enkelt ska kunna välja de företag som tar ansvar för sina medarbetare, samhället och planeten som vi bor på. Vi bidrar till att näringsliv och offentlig verksamhet fungerar. Vi känner kärlek för vårt arbete och vår bransch. Och det är därför vi har T-märket.